men tjena Mackan, har du fått hår på kuken än? Ja. Marcus, han har börjat på karate. Jaså, karate? Ja! Tänk stopp! Oh! Oh. Oj, aja, nu trillar nötarna ner i alla fall. Ja, så har vi Ida. Hej Ida. Ida, du har en liten fläck på din tröja. Förlåt. Min näsa. Oj, där har vi lilla minstingen. Hej. Tycker du om trolleri? Ja. Ja, det gör jag också. Oj, du har någonting i ditt öra. Ska vi se här. Ja, det är hennes hörapparat. För att hon har nedsatt hörsel. Ja, jag stod och tänkte, vad är det för någonting? Då ska du få tillbaka den!